Martin Karlsson heter jag och jobbar på Västermalms kiropraktik. Vi finns på Kungsholmen i Stockholm. Jag har jobbat som kiropraktor sedan 1998. En av de vanligaste orsakerna till så kallad musarm, som är ett samlingsbegrepp egentligen, är att man ofta sitter med armen ganska långt utåtroterad, alltså utåt, långt ifrån kroppen. Och då tvingas vissa muskler jobba i väldigt oergonomiskt läge och det blir en stor påfrestning för de här musklerna. När du har då en fast ergonomisk mus till exempel, är att du har musen samlad eller den är placerad framför kroppen där du då har armen inåtroterad, vilket är mer eller bättre ergonomiskt. Sen är det också så att med en ergonomisk mus till exempel så har du ju möjlighet att använda flera fingrar. Du sitter inte bara och klickar med ett finger. Du kan använda dig av kortkommandon och det är också bra. Så man inte alltid sitter och klickar hela tiden, utan man kan använda lite andra hjälpmedel så att säga. Det som är viktigt är att det är en bra placerat framför kroppen och också att det är en relativt friktionsfritt, att det inte är något motstånd i att behöva, som förr i världen, de gamla varianterna så var det med rullar och pinnar, men man fick ändå röra ganska mycket på händer och för att nå dit man ville. Nu är det rätt små rörelser som du kan göra, vilket gör att det blir inte riktigt lika mycket belastning. Så att, relativt känsliga redskap, ja. Jag vet ju, jag ser ju bara hos mina patienter som har börjat använda den här produkten att de mår bra av det. Deras besvär minskas och de får oftast inte återkommande problem. Men ja, någonting som jag tycker har alltid varit bra med Mousetrap är det också den här att man får möjligheten också att prova den. Att man får prova den på arbetsplatsen.